God dagens. Dags för lite RGG. Dags för lite retrospels gatulopp. Det känns som fredag idag. Jag var tvungen att tänka efter. Jag satte igång streamen och så tänkte jag medans Retrogame Gauntlet soluppgången eller nedgång soluppgången var i bakgrunden där. När jag slog på den och tänkte liksom, shit, är det fel? Det är fredag idag. Jag ser ju spela RPG. Jag var tvungen att tänka efter en gång där. Det är fint med lite påskhelg här nu. Några extra lediga dagar, inte fel. Inte fel alls. Ja, DTF, nu är vi uppe i molnen här. Vi lyckades ta oss upp i molnen. Och där är det annan musik. Där är det annan musik. Vi står framför Super Nintendo. Vi håller på med Joe & Mac. Vi gjorde ett försök på det förra gången. Idag ska vi se om vi kan varva det. Och så står vi på plus 1 på Super Nintendo. Så klarar vi detta så har vi, då är vi nere på matchboll på Super Nintendo. Och där bakom väntar just nu Nintendo DS uppe i hörnet i molnen. DS, Atari 2600, SG-1000. Det är en fin, svettig raksträcka där. Moll. Moln. Nej, jag vet inte. Man kan säga molnen också om man vill. Super Nintendo är inkopplad så vi testar och mixtrar igång direkt här. Timern, jag vet inte hur den är med. Jag tror att den kan stämma. Så gör vi så. Det är vad som händer här. Moln. Jag bytte batteri. Jag testade att byta batteri i den, men vi får se om det funkar. Märker vi inte förrän nästa gång vi startar. 3. 28. Kan det 17. 04 ungefär. Vad sa vi nu? Joe & Mac. 1000. Nej, där tror jag. Alltså du har tagit smygledigt redan. Det finns en tvåa också. Men Joe & Mac är det. Detta ist. Se, hur var det man? Just det, var bara hoppa och skjuta i detta. Sen, mode. Där går vi ner på easy och testar. Två play supergame. Kanske är mot varandra liksom. Supergame. Just det, man kunde låsa upp grejer med nycklar och så också, de här sidogångarna. Se hur det funkar. Sen har vi nog bara ett visst antal continuous. Tre stycken hade man när man spelade på normal, jag vet inte om man har fler eller färre här nu. Just det, man kunde rulla. Helges och Sigruns, okej.
Oh. Ja, vi på med rangen. Just det, man kan skjuta uppåt och så här också. Sen är kontrollerna lite... de är lite sega. Man har liksom accelerationssträckor och sånt när man börjar springa och hoppa och så. Dubbeltrycker man framåt och rullar han. Den tredje under knävecken. Och blev banden till järn. Den ena stod under hans skuldror. Jag vet inte om man pratar om det. Banden till järn. Den där är en bonusbana, tror jag. Jag kollade igenom ljudfilerna förut för det här subscribe Dr. Snuggles subscribe animationen. De här rådata ljudfilerna, så jag la in plinget från mikrofonen som ett ljudklipp. Jag tänkte att den passar ganska fint. Så om man skriver utropstecken pling så hör man vad sa jag för något, mikrofonen, mikrovågsugnen menar jag. Om man skriver utropstecken pling så får man ljudet från min mikro. Det är samma pling som vi använde i när subscribe-raketen flyger iväg. Det här är ju... Kontrollerna är... Mindre plinga. Ändå ett stabilt pling det där. Ödlan. En boss. Ja, där var han. Sluta peta på det med din svans. Ge mig kött. Han sticker fram sin svans. Jag förutsätter att det är svansen han sticker fram den. Okej, tar vi oss fram. Är det något här uppe eller? Checkpoint. Det där var ett extra liv, va? Kanske continue, jag vet inte. Nej, det är eld i vapen. Jag hade nästan velat ha kvar boomerangen och så. Det här är inte enkelt. Kan jag hoppa över utan? Når jag hoppa här, tror vi.
Det är säkrare att hoppa över. Äckliga hopp i detta. Se upp när man går ner för kanter också. För att göra ett test för att man åker en bit i luften. Skulle man dubbeltappa så blir det så också. Ja, faktiskt nu när du nämnde det. Att det påminner ju lite om det. Alltså på något sätt. Ghosts and Goblins. Det är ju ett spel jag fortfarande vill försöka ta mig igenom någon gång på Super Nintendo. Jag gjorde ett försök men gav upp för att jag blev alldeles för åksjuk på en speciell bana där man åker på såna här plattor och så scrollar allting runt. Man blir rejält åksjuk av den där jäkla banan. Ta bumerangen här, så. Den känns ändå bättre. Han hoppar ut i bild höll jag på att säga, men det gjorde han inte. Han hoppar ner i sjön. Det där, visst är det ett vapen. Det är benvapnet, va? Den vill jag inte ha. Jag vill fortsätta med boomerangen, tror jag. Jag tar lite för mycket stryk här nu, tror jag. Rulle. Också. Ja, rullen ska man utnyttja för då är man osårbar. Nu kan vi gå ner här. Vi gör det. Det är någon form av bonus. Kött. Kött. Okej. Hej. Okay.
så får man den i huvudet. Är getingarna kommer? Men sluta. Det köttet kan jag ta det utan att mosas. Viktigt kött där. Aj, aj, aj. Men det är långt. Jag gillar boomerangen för man har mycket kött i luften så att säga. Du kan ju kasta iväg en boomerang, tre boomeranger, och så är de där ett tag. Och kan fortfarande göra skada. Ingen nyckel. Autoscroller där. Svett, jag har ingen HP. Jag hade behövt hans kött. Det köttet måste vi ha. Står han där och vaktar. Äckel. Jag hade behövt det köttet där för att tappa liv. Inte tappa livet. Tappar för mycket liv här. Det där är vapen är inte bra. Hyfsat okej nu. Jag antar att det är inte liv det där va? Är det extra liv?
Vi måste testa. Nej, det är inte. Det är ben. Ja, då vet vi i alla fall. Synd. Vi får se till att fixa bomerangen igen. Nu har jag inget liv. Man har continuous, men inte hur många som helst. Försökte rulla där, men rullskiten funkar inte. Rullen. Rulldodgen. Känner jag vad som. Ja, det är riktigt fint det här. Det är första gången jag kör det. Vi började nosa lite på det förra gången. Idag ska vi se om vi kan varva det. Det är riktigt fint med lite påskledigheter nu. All right. Isbana. Men det är inget, det är lite glid va? Nej, det är inget glid. Jag ska inte hitta på något speciellt under påsken här. Det blir Retrogame Gauntlet och det blir ishockey. Och lite fotboll till och med på måndag. Inget annat, inget påsk. Aktigt. Vi tar den. Kan vi gå upp här? Ja. Okej, hopp. Alltså. Okej, det var elden där, ja. Så stenen i elden. Löör. Eller hur talas om? Löör. Hur ska man ens uttala det där? Det är ett ö. Ett ö i alla fall, va? O med ö. Men oet med snegrejen vet jag inte. Vad är det ens för något? Vad är en sån där löör som du rullar fram? Lodur kan den heta också.
He is assigned a role in animating the first humans. Någon form av skapelse... Gud där kanske. Just det, det är stenar här va? Ska vi se. Alltså det är inte helt enkelt detta. Här. Hopp. De här hoppen är ju inte så. Så kommer han flygande där. Hur ska jag ens hinna göra något där? Köttet, så. Den boomerangen vill jag ha. Men den är innanför stenar. Eller taggar, så. Hur träffar vi honom? Eller han träffar sig själv kanske? Jag tror han gick ner på taggen. Så mycket stryk av dem. Ett upp. Undrar hur man hade kunnat ta den. Det är snabel. Fasen. Värdelöst. Lite för många liv där, men... Okej, då fick jag skit vapnet. Mm.
Alltså benvapnet funkar också, men jag gillar boomerangen mer. Är det elden, va? Är den ens bra? Ah, men alltså... Nu vet vi inte hur många continues man har riktigt här. Det här kändes så onödigt. Så hon har rätt att ta det i köttet. Ah! Nej, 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 nej! Kan vi åka ner? Thank you.
får ändå lite kött av dem. Men jag tappar ju också. Nej. Flytta på er. Det där storköttet vill jag ha nu. Men alltså, hur ska man hinna göra något där ens? Eldar. Undan. Okej. Rulle. Åt det hållet. Inte bra.
så missar jag rullen. Missar rullen igen. Alltså, det är så dåligt. Smaka. Det är ett halvt hjärta kvar där. Det räckte. Det var på inte full HP här. Men så kommer en blixt i huvudet. Av ringarna. Den där når jag ju knappast. Ah. Jag provar ändå med de här. Så kameran. Knuffa fram kameran lite. Tjena, det är Svartmarka. Ja, vi tar oss framåt här i stenåldersspelet. Ja, sten. Så kan man göra. För boss. Nej, va, just det. Hur? Jag tuffa. Skelett till dinosaurierna. Ja, just det, där ska man runt, tror jag.
Ja, men det är någonting som är konstigt att spela. Kontrollerna är lite halvsega. Hoppen är lite halvkonstiga. Det är nästan som att du accelererar i luften på något sätt. Det är konstig acceleration i det. Så när du väl hoppar så glider du iväg i luften på något sätt. Nu vet vi inte, det här, alltså, kan det här vara sista banan möjligtvis? Det vet vi inte riktigt. Eller vad händer här? Här får vi välja. Ah, blixt i huvudet. Ska jag köra boomerangen då? För fasen. Ja, så får man den. Ja, jag vill ta den då. Är det värt att liksom... Förmodligen inte. Det är ändå fint spel detta. Märkligt spel. Titta vad tuff molnen är i bakgrunden här. Massor av fina lager. Parallax. Hur var det nu? Man kan gå på detta, va? Nej. Man kan inte... Oh! Fågelhopp. Vi kör. Oj. Men för... Ah. Nu kan det vara bossar. Med de här jäkla ringarna. Alltså, ringvapnet, det känns inte jättebra. Just igen. Ah, okej, jag måste rulla. Det är någonting segt med kontrollen också. Man hinner liksom inte riktigt. Den droppar hopp i alla fall. Thank you.
Det här vapnet får nog ganska bra här. Vi blockar ju fienderna med den. Okej, det är inte bra när han åker fram så. Men alltså. Jag hinner inte. Jag hinner inte. Kan det vara GG nu? Jag vet inte. Nej, det är något mer. Det är en bana till, tror jag. Minst den. Ja, det är inne i kött. Inne i dinosaurien här. Kött. Det är ringarna där, ja. Då har vi det då. Taggar, jag såg inte taggen. Åh, oh, kött. Dubbelkött. Undrar vad det är för boss inne i dinosaurien här då? Någon form av mag. Här. Det är nog dags här. Ska vi ta en liten bensträckare först då? Jag tror jag blir någon här. Så får vi se vad som döljer sig i drakens mage här. Kort bensträckare. Strax tillbaka. För Robotech var faktiskt riktigt riktigt fint det spelet. Det var ganska roligt. Ja, men nej, inte det. Skjuter du aska i ryggen. Vad hände där?
Vad hände där? Jag vet inte om jag tror mina ögon riktigt. Men det här är ett nytt PB, va? Vi kan inte mer än att gå åt skogen. Sen. Okej, funkar det? Ah, Jesus. Det här var inte bra. Jag tror att jag ska köra i mål även om vi får en dålig start här, för jag vill bara genom spelet en gång till att börja med. Det var en java längst ner i hörnet. Det var ett litet java-huvud längst ner i hörnet. Eller inbilda. I heard a rumor that the Phantom Castle vanishes before our eyes in the desert. Lite oil. Tea house. Motivation is always key. Flirtic smiley. Thank you for the bits. Replied. Upp i luften genom stan kommer våra flygplan. Nej, han blockar sprutet. Oh, Ultraman klipp är fint. Han blockade sprutet. Så vi fortsätter. Ultraman var märkligt och fint, men spelbart. Det var ett riktigt roligt fightingspel liksom, med massa olika moves och grejer. Tuffa mellansekvenser. Okej. Okay. Nu får vi se här om det blir magmys inne i dinosaurien. Vi går fram. Där är något, vad är det? Jäklar.
händer. Kommer djävulen igen. Ja, vad gör han? Tjena, bara. Snajmerus. Ugg. De var inte helt enkla att träffa med de här jäkla ringarna. Jag fattar, det är han som han petar i magen på ödlan här så att ödlan blir arg. Vi ska göra dödlan nu. Vi ska göra dödlan från djävulen. Vad gör han nu? Men nu åker han. Nu kör vi snurra. Fick inte till rullen där. Smaka på den. Är det GG? Great, you have done it. Får se nu. Kanske. Nej, det är inte. Det är något mer här. Vad gör han nu? Nu kör han kvadrupel. Han är blå.
Eldring. Eller? Japp. Ah. Okej, det var eld där, ja. Undrar hur mycket vi måste göra om det. Ah, hela jäkla skiten, okej. Dansa din ödla. Fina hopp där. Ah, det är ödlan. Det är den här först. Nu hade jag förträngt. Så det går ju inte att inte ta skada här. Det går, men det är inte lätt. Undrar om jag kan stå här, för jag kommer, han kommer ju spotta skit på mig snart. Jaha, där kom den, ja. Mm.
ändå ett liv där. Mahjong rullas fram många gånger, ja. Det måste ju finnas... Det måste vara ett av spelen som finns... Som det finns flest varianter av i våran retrogame kanske. Så man hinner ju inte undan på de här jäkla skitgubbarna. Skum och jäkla fin musik här. Vad var det för att skvar? Kvader? Jäkla skitfiender. Här kan man ju lycka till att vi ska inte ta skada då. Bara kötta på dem. Vi får ju kött. Vad är det här? Ja, nu får jag. Nej, men den bara åker. Okej. Nu är det djävulen här. Vad gör han för något nu? Här är de här först. Skit. Här var ju bomerangen värdelös. Ah. Fast bra om man vet hur man... Det går inte att kontrollera dem här. Det går inte att styra dem. Man förstår inte när de träffar och inte träffar riktigt. Ja, okej.
tappade ju alldeles för mycket liv där på vägen. Fasen, inte hoppa upp igenom. Lyckas den inte hoppa. Alltså, var det fel håll? Hinner inte göra något på det? Men alltså, de här jäkla hitboxarna. Det går ju inte där igen. Vi kommer misslyckas igen där. Där liksom, vad ska jag göra åt det där? Trasiga jäkla hitboxar. Nej, han gör inte. Första. Fas 2. Vad gjorde han för något här? Det problemet är att det inte är enkelt att rulla.
Det är inte enkelt att rulla för att det är någon äckel dubbeltappning man måste göra. Och den är inte helt enkel. Nu kommer ringen. Det är liksom, det är fasen inte enkelt att rulla. Jag kör superring. Spånar i mig. Risk för spån i mitten. Okej, den var vi med på nu. Där kom den, ja. Framsteg i alla fall, vi spelade bättre nu. Men nu kan det vara sista continuen här, det kan det vara, vi vet inte riktigt, vi vet inte hur många vi har. Bra framsteg, vi lärde oss lite på bossen där. Stenringarna. Längst ut till vänster var ganska bra på bossen. Första, på utsidan där. Thank you.
Ja, en platta här. Vad händer här? Man hamnar på något där ute ibland. Man hoppar högre. Ta oss framåt, vi är på sista banan nu. Vi har fått in några försök på sista bossen. Utropstecken pling kan man skriva förresten, så hör man min mikrovågsugn. Utropstecken pling, där var den. Det är ljudfilen som jag använde när jag gjorde det här subscribe-ljudet. När Dr. Snuggles flyger och det plingar till och raketen flyger. Fint pling. Det går inte ens om man försöker rulla på den. Har vi ändå ett liv här? Thank you.
Här är ju bumerangen helt värdelös, känns det som. Bara alldeles för mycket liv här. Det är det jag inte förstår. Ibland åker de åt vänster och ibland åt höger. De där stenarna. Jag har inte riktigt fattat hur de åker. Eller vad som gör att de åker åt något håll. Det verkar inte vara att jag kastar en bumerang och den åker från andra hållet och hit. Det verkar vara något annat. Jag fick inte känslan av att det var det. Men det kanske är så. Det kändes inte som att det var så. Knackbak. Knackbak blir det ju på svenska, blir det. Kanske. Fast knock kan man ju säga på svenska också, kanske. Fint ljud när den kommer åka så. Thank you.
jäkligt skön musiken då i det där. Det är ändå ganska fint detta. Svettigt och fint. Dansa runt. Fas 2. Vad händer där? Det är fas 2, han grillar och grejer. Han kan ju hamna i mitten också. Ring så spelar vi. Då blir det lugnt här. Vi rullar tidigt på hans ringar. För att öka våra chanser. Akta dig på mitten för han kan spåna där. Nu är det ring. Missa, jag dubbeltappade där. Men spelet ville inte. Ja, det var dubbelringen där. Ringu. Undvika se upp på mitten. Aj! Den var inte med på. Men för fasen! Mm.
Vi hann. Men så funkar inte dubbeltappen. Inte fas 3 nu. Inte fas 3. Där satt den. Den här, jag känner igen musiken. Det lät som en annan låt som vi... Alltså det finns ett annat spel. Vi har kört, det är ett annat spel vi har kört i Gauntleten. Du.
kan vara en tillfällighet bara. Jag har något svagt minne av att det var, nej men ett annat spel som också var gammal stenåldersspel på något sätt. End. Jag satt den. All right. Vad gör vi då? Vi hoppar hit till att börja med. Svettigt och svårt spel är där. Men fint. Vi stoppar timern. Sen tror jag att vi gör så. Ska vi se. Jag tror inte vi drar igång med nästa spel idag. Men vi ska köra en raffle och så för att se vilket som blir nästa. Vi fixar på kartan först. Sen tror jag vi tar en kort bensträckare bara. Och så kör vi en raffle och kollar vad det blir för plattform och spel och sånt. För imorgon, i och med att det är rördag imorgon, så kör vi en Retro Game Gauntlet imorgon. På förmiddagen. Alltså vi drar igång 10:00, precis som om det är vanlig helg. Så kör vi så länge vi orkar där. Så 10:00 blir det Gauntlet imorgon. Men vi fixar kartan här först. Super Nintendo går ner på plus minus noll. Står ju här borta. Tjoff. Nu har vi matchboll på Super Nintendo. Men det kan ju hända grejer. Ni kan ju byta plats på plattformar och så. Jag ska bara skriva in här först också. Det är ett RPG, den där låten som vi hörde förut. Det är från ett RPG. Jag vet vilket det är. Innan vi gör något, jag måste bara... Den låten jag tänkte på var den här. Det är kanske inte den ni tänker på, men... Vi ser. Alive, live alive är det. Kan det vara den här? Nej. Eller? Är det inte den, men... Den här är det, tror jag. Ja, den här tänkte jag på. Nu när man hör den så är den inte så lik. Den här tänkte jag på. Alltså, någonting i melodin där triggade mig. Från Live Alive. Det var dock stenåldern, för att i Live Alive åker man genom olika... Eller man spelar olika scenarion som utspelar sig på olika åldrar. Tidsåldrar. Och det där var från stenåldern i spelet. Eller ja. Forntiden på något sätt. Så igen. Okay. Kan vi köra den lite bara för det? Okej, okay, vi skriver in att vi klarade Joe and Mac. Grön markering. Mm.
Så tar vi en liten bensträckare och sen kör vi raffle. Raffle-vinnaren kommer ju få välja här då. Antingen så väljer man ett av fem framslumpade spel på Super Nintendo. Eller så byter man plats på två plattformar av kartan. Eller så flyttar man ett spel från en kö till en annan. Flyttar en plus ett från en kö till en annan. Så ett av de tre får ni välja. Men vi kör en liten bensträckare först. Strax tillbaka. Ja, vi får continue. Det är sprutax redan. Nej, han laddade. Ouch. Han sprutade tillbaka. Ultraman var jävla satta. Jordens framtid var. Vad händer där? Toksotaiens händer underlades av det är. Misstag är förlåtna. De hittade någonting. Ett motmedel mot den där kanske. Buen cavallo pero ahora probablemente no. Jag tror vi har den. Lite tajt, men... Aj, okej, skitkorv. Så fick han in. Okej. Jag tror att Mamba Magnus är bara att dodga, tror jag. Samma med hunden. Och katten. Fälla. Jag får upp den där. Kan man dra i snabben? Nej. Men vad fasen då? Skit. Häst. Vi bara konstaterar att det går inte. Den där funkar inte. Hästen mår inte bra alltså. Ja, det löjliga var att det där var bästa försöket. Så, då ska vi se. Skithästen var fin där. Det här spelet var helt fantastiskt för övrigt. Vi kan inte ta poäng på den här ändå, så att det där var bra. Vi känner att tid. Alltså, jag känner att jag mådde så bra när vi spelade spelet. Det var fint. Men vi klarade det. Vi lyckades knäcka. Vi koncentrerade oss på de grenarna som faktiskt gick att spela. Och klarade dem liksom. Och då vann vi. Okej, vi förbereder för en raffle. Vi klarade alltså Joe & Mac.
Så nu ska vi se vad som händer imorgon. När vi kör en retrogun gauntlet imorgon klockan 10. Ska bara ta ner de här. Det finns märkligare remixer av den här också. Jag har något här. Det här är något skumt, tror jag. Ja, den kommer igång. Fram lite. Ja, just det. Den här är ganska fin också. Den är ganska fräck. Så, då ska vi bara fixa här också. Slumpgeneratorer och grejer också. Nästan hittat, alltså till alla de här Mario Kart-låtarna så har vi nästan hittat några remixar. Vi har brukat ha haft några. Första hade vi nog ingen kanske. Men det var första. Men på de andra kartlåtarna har vi alltid hittat några. Då är vi nog ganska klara här, tror jag. Jag tror vi är redo. Då kollar vi vad som händer härnäst. Vilken som blir nästa plattform och spel som vi kör imorgon. Och det gör vi med en raffle. Den som vill vara med kan skriva utropstecken raffle. Utropstecken raffle. Så får ni vara med och påverka. Och då har vi... Vesper, DFG, Svartmarkan. Ingenting där. Här. Ilmidus Everbit Wobbe.
dåligt RNG på lapparna här, ska vi se. Där har vi jobbet. Bobbe, så har vi Techbox, Rindry som hivan. Vad fan kan David ta en error? Rullar vi strax. Fullt jul. Garanterad vinst för någon här nu då. Ja, vi rullar. Ändå fint hur det här hjulet är nästan perfekt dimensionerat för rafflarna här. Oh. Ja, DFG. Hade den studsat tillbaka så hade det inte helt gilt sen då. DFG vinner raffeln. Så. Och DFG väljer spel. All right. Då ska slumpen ta fram 5 spel på Super Nintendo. DFG väljer ett av de 5. Vi laddar Super Nintendo Super Famicom. 1541 spel. Vi rullar. Så BFG väljer ett av de här 5. De blir matchboll på SNES. Spel, bara spel. Mer eller mindre spel bara. De flesta mer. Okej, de 5 spelen är... Men nu har Harald Treutiger bestämt. Ren and Stimpy Show, The Fire Dogs. Crystal Beans from Dungeon Explorer. Knights of the Round. Hiryu no Ken S Hyperversion. Ushu Race Astro Go Go. Märkliga spelare. Den där jag känner igen är Knights of the Round. Kollar vad det är för något här. Yes. Det strax här. Ness Hiryu no Ken Hyperversion och Ushu Race Astro Go Go. Okej. Vad har vi? Fram lite. Tid också, tror jag. Det är olika typer av spel. Här ska man samla eller fånga grejer. Är det massa minispel? Är det inte? Ja, de är någon form av eldgubbar ju. Brandmän heter det. Det står ju Fire Dogs. Eldhundar.
Okej, okay, sådan, okej. Okay. Mm. Vi kollar nästa. Crystal Beans. Oklart om jag har med detta i RPG-resan. Hudson. Jag kanske har med det på listan att kolla upp. From Dungeons. Tuff. Grön hatten. Lite som musik som i drakspelet Dragon Quest, lite grann. Men okej, okay, ett RPG. Den här vill man ju helst köra i RPG-resan. Det var en tuff kart också. Labyrinth of Darkness. Vi kollar nästa. Knights of the Round. Det har jag spelat, men inte i RPG, eller inte i Retro Game Gauntlet. Det är ett fantastiskt jäkla fint arkadspel. Den här versionen är bra också. Det här har vi kört. Vi har knäckt det här på svåraste svårighetsgraden. Det körde vi för länge sedan. Ja, vi kollar nästa. Vi har inte kört det igång. Jag tror inte. SNES. Yuryo no Ken. Ja, det är ett Street Fighter, fast det är... Eller? Det är beat'em up. Är det Ken från... Det är nog någon annan. Hoppa fram lite. Street Fighter med No Ken. Då kommer han, den andra gubben, och ropar: Are you Ken? Nej. Det ser ju lite intressant ut. Passar också. Svettgubbe, ja. Sista spelet, Ushu Race. Är vad då för något? Nej. Astro Race, Normal Race. Ja, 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 ja. Är det Mario Kart-aktigt? Är det olika? Okej, tre kupper. Aldrig hört talas om. Ser ut som Mario Kart. Lite F-Zero. Vänta, när jag tänkte det såg nästan ut som att den skulle tilta kameran. Men det hade varit alldeles för avancerat. Ja, lite F-Zero. Fast det är utan rotation, eller? Det är en rak bana. Det är F-Zero utan rotation. Det här är väl mod 7, fast de har inte roterat. Det är inga roterande mod 7. Hur ser det ut längre fram? Märkligt spel. Undrar varför de inte... De kanske inte visste hur man skulle rotera det heller.
orkar inte rotera det. Okej, men då står det mellan de här fem. Fem spel. Brennan Stimpy. Eldsnubbarna där. Crystal Beans RPG. Knights of the Round. No Ken. Ja, Crystal Beans lägger vi till i RPG-resan. Det gör vi. Då fick vi ett val där, va? Ushu Race, Astro, Go Go. Det såg ut att vara tre kupper, så jag antar att vi ska klara alla. Kan nog bli svettigt och vänta här. Vi testar. Då skriver vi in att vi kör det imorgon. Sure Race, Astro Go Go. Aldrig hört talas om. Spännande. Lägger till det här uppe också. Finns som kategori på Twitch. Spelet har 6 stycken följare. När man skriver in den kategorin. Då blir de glada när vi kör detta. Så matar vi in här. Så Retro Game Gauntlet imorgon klockan 10 då. I och med att det är röd dag imorgon. Så Gauntlet imorgon, Gauntlet på... Ja, vi återkommer till det. Lördag ska jag kolla på hockey, tror jag. Jo, men det ska jag. Men imorgon kör vi... Imorgon kör vi Gauntlet. Vad rullar du fram där? Eller vad ska vi se? North Avenue Conversion was planned, title Freeway Flyboys. F-Zero and the Care Bears. Intressant kombination. Så. Så, uppdaterat och klart. Grymt. Riktigt fint att klara Joan Mac där. Fint, märkligt spel. Och vi testar det här ännu märkligare spelet imorgon då. All right, vi nöjer oss där för nu. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Kör vi imorgon igen. Ja, det var fint.